Vem är det? Det är jag. Vad vill du? Göran har somnat ute i köket. Du ska hjälpa mig att bära in honom. Han kan väl ligga där ute tills han vaknar? Nej, det kan han inte. Varför det? Jag tror att det läcker. Jag tror att det läcker i gasledningen. Ja. Jag ska hjälpa dig att bära in honom. Var är du någonstans? Jag ser dig inte. Här. Kom. Han är ändå bara ett litet rovdjur. Ett litet elakt rovdjur. Ska du inte bära in honom då? Nej, han kan gott ligga. Men gasledningen läcker ju. Nej, det gör det inte. Jag förstår inte vad du menar. Jag menar bara att det kanske skulle kunna börja läcka. Om man ligger här då, dörren är stängd. Det finns ju inga fönster här inne. Det inträffar ofta olyckshändelser med gas. Gasen är ju så giftig numera. Ja, vi kan inte rå för om det händer något. Nej. Precis som jag säger. Ja, men det var du som hittade på det. Sa bara vad du tänkte. Ja, men du hjälpte mig. Ja, det kan du aldrig bevisa. Bränn det här. Vänta. Du måste. Nej, det får du inte. Jag vågar inte. Kräk. Nej. Om ändå inte hade gjort det.